Nasza fajta. Nö, ich hab schon gehört. Stungrip. Den. Mitt på sajten, mitt på sajten. Puppar de iväg, då har jag ju grepp igen. Ja, men då, okej, vart är han då? Ja, oh, det var ju druiden. Shit. Ja, det var väl lite svårt när vi inte hittar bort. Nej! Han är inte på stunden. Vad fan? Var på fan där? Ja, men det ser man fattar att det låter ännu mer också. Man fick inte det där. Tog inte upp mitt pet. Skämtar du med mig? Du måste äta alla. Det var riktigt. Stöd. Dog han allvarligt? Så fort.